Nu är vi på Kärö, jag och Patrik och Björn som filmar, och vi har gått ett varv här bland alla stugorna och funderat på hur vi ska kunna bygga upp internet och wifi och sådär. Och allt börjar ju här uppe. Ovanför Patriks huvud här i hörnan, där ligger kontoret, och där går också linan med internet in. Och sen därifrån då ska vi på något sätt distribuera ut nätet över ön. Och det är ju Patriks jobb. Och du har gått runt här och ritat lite på kartan vi har fått av Kärö. Ja, vi har kollat lite, det här är då, vi har kontrollerat lite grann avstånd mellan olika hus. Och det är klart att vissa avstånd är lite långa, så vi får se vad vi kan göra, om vi kan hitta på någonting här. Avståndet beror ju på vilken typ av kabel vi ska ha. Om vi ska precis. Kommer man upp över 150 meter så vet det fasiken hur pass bra det går med bara vanlig kopparkabel egentligen. Och sådär. Men vi ska prata lite grann också med de som sköter själva internetanslutningen hit. Så vi ser vad de gör, vad de kan hjälpa till med, vad vi kan göra och vi kan göra bättre. Men tanken är att vi drar kablar då, antingen då kopparkabel eller ethernetkabel. Ja, eller det blir då kabel, det blir det, eller fiber. Men jag hoppas vi slippa dra fiber, för det är lite knepigt och det är lite mer ömtåligt och sådär. Fast det är mycket tuffare. Det är mycket tuffare med fiber, det är ju naturligtvis, att klara mycket längre avstånd. Men vi får se vad vi gör. Men vi ska försöka dra härifrån i alla fall till de vanligaste ställena där folk ändå befinner sig. Så då blir det ju ner till ladan här nere. Där tältet finns. Ja, och sen till de ställena där folk bor i rummen ska vi försöka dra ner mot de två hamnarna så långt vi kommer. Mm. Och då får vi se hur pass mycket det går att hitta på. Men det finns ju el överallt, så att det borde ju liksom fungera. Så att, men det är lite osäkert. Marken är hård, framförallt på vägarna där traktorerna kör. Så man kan inte bara lägga ut en sladd på vägen som blir överkörd av en traktor. Framförallt inte om det är fiber. Nej. För då går den av liksom. Och då blir det ingen mer internet den veckan. Så att, men vi får fortsätta att rekognosera lite grann. Kan vi hänga dem i träden då? Eller? Ja, en del kan vi nog hänga i träden. En del kan vi nog hänga i träden precis där vi passerar vägen. Så traktorn går under och sådär. Ja, men vi får hitta på lite grann. Så att man tar med lite extra sladd, så ska vi nog kunna göra det. Men det är avstånden som sagt. När man under 150 meter så kan det nog gå bra. Men vi hörde också Björn berätta att det var lite problem förra året på ett avstånd mellan två hus där man drog sladd som inte riktigt fungerade så bra. Nej, om så vad det berodde på, det kan ju också vara att det var mina switchar som inte riktigt krämade ut ordentligt. Ingen aning. Men det får vi se. Men om vi rullat ut sladden då, så ska vi ha wifi sen. Ja, just det. Och sen i änden på sladden så sätter vi, de allra flesta fall så räcker vi med att sätta en eller ett par accesspunkter, förutom då nere där stora tältet är. För då blir det ju flera accesspunkter vi måste ha för varje accesspunkt kan man bara räkna med sådär kanske 40-50 personer. Okay. Eller mellan 50-100 personer per accesspunkt. Så är det då som så att man ska ha 400 personer på samma ställe, så behöver man 10 accesspunkter. Och för att klara det i sin tur så måste man dels minska effekten på dem, och sen är det ju att man måste köra på 5 GHz. Så när folk kommer hit så kommer de se multipla SSID:en, och de kommer bli tillsagda vilket som kommer fungera bäst. Okej, och det är det som är 5 GHz då? Det är 5 GHz, för där har man färre antal, eller man har fler kanaler som inte är överlappande. Medan med 2,4 har man bara 3. Och då får vi spara. Andra överlappar precis, varandra. Precis, ja. för att om man då har 10 accesspunkter så kommer de överlappa varandra. Och då kan man ta så många accesspunkter i samma område om man har 2,4 GHz. Och det är då man får problem, och det är då man får för många personer. Då kan man bara ha färre antal accesspunkter, och då får man för många användare per accesspunkt. Och var ju då bland annat, som efter vad jag har hört, att det kraschade förra året. Ja. Det är en kombination av för få accesspunkter, men att man då inte kan öka det heller, just för att man kör på 2,4. Men vi kommer ha 2,4 GHz också för de som har saker som bara klarar av det. Men helst kommer typ en iPhone då? Eller? Typ en iPhone, just det. Just det, sådana som jag har här också, just det, typ iPhone. Men helst så kommer man köra på 5 GHz. Och sen ska vi se om det kan nå. Kan man ha i laptopen då, 5 GHz? Ja, precis. Så att det är det man kommer försöka. Så att det kommer antagligen bli då SSVC som ett SSID, och sen SSVC 2,4 eller SSVC det nätet som suger eller något sånt, ja, där SSID som man förstår. Så ser man båda så ska man välja det som heter SSVC. Ser man bara ett det nätet som suger så väljer man det. Sen kommer vi kanske också hitta på att ha lite andra S-er och här, men här är Björn och jag ihop, så att vi får se om vi kan göra något åt det. Va? Det kan vi inte berätta för dig heller. Nej, utan det tar vi med Björn. Men ska vi, gå ner till ladan lite grann och titta? Eller titta, ja, närmare där? Det är väl en utmärkt idé. Ja, ja.